Man får inte passivitet för att gå ut, så skulle man kunna ha fått. Man skulle kunna säga det. Ja, jag bara... Ja, okej. Okay. Vi... Alltså, man skulle kunna få det. Ja, match nummer 33 på matta A. Man kan ju också se det som en smart game. Alexander från Montpellier MMA mot Govan från Mäcka. Förstår du vad du menar? Framåt! Framåt! Bra jobbat där! Framåt!